ska framföra bidraget Euphoria. Bra. Ja. Var det kul? Ja. Tyckte du också det? Vad kul. Ja. Har ni stått på scen förut någon gång? Ja. Vad har ni gjort då? Ja, ABS Showkids. Har ni stått på scen förut då? Ja. Vad har du gjort då? Oho. Och du då? Har du stått på scen förr? Vad har du gjort då? Har du sjungit? Papegojsången, va? Var det? Ja, på Vanehagen. Eller hur? Har du stått på scenen förr? Ja, jag har inget. Aha. En stor